Och alltså en jävla med Ryssland i det. Hur ser det ut i det? Välnökt. Vi kunde gott ha vunnit. Kicks med ända någon, men helt av finansla. Ja, det kicks med ända det ser ut läge ut där, men kan gå galle. Halt vi det lösen för sig är bränna straff här som vi halta det mål och det var ganska vi kommer ju nu kött på plats över det här skulle vänta på att vi tar skåra. Så får det någon sån shoot nämma. Och jag där det för målen och det är jävlager. Kan de undra en fredag och det och jag. Ja, jag var det mer sort chock som vi först fick här som här simpelt trumlat ner och vi kommer att trumla för mål med. Hatta kört ju på så det är ju jag kunde det. Och vi visste bättre det kvoss spelarna var och för var den största höjtanen och då det bättre att dem upp i det och utnyttja att renna sin mer kontra det än med Georgie Jar. Vi täcker oss en draftsut vi har 8 där. Var det tillvida? Ja, vi börjar ju det stund Jar vi täcka vi flätar varje och det så ut det ska förska och tar vi så fram i en 8 så knäcker det bollen så flyt inte väl till dem så det har alltid vi bara gör efter det. Kan du tycka för att säga att det är ett landsligt att gagga boy? Ja, det är en god spårningar. Det är väl också ostövigt arbete innanför landsliga nu för tiden. Men självsagt är det en synd alltså det är en golaröd affär efter att jag skulle spela som i den bästa rörfällen och så är det att jag förskar till er resten. Så är det Du spelar en nutjar höll där. Hur svär han spelar? Höllen är väldigt dålig höll, gott golv och speltmatcher man spelar folk till